Kijk, dat is zo smooth. Somliga går med trasiga skor. Säg, vad beror det på? Gudfader som i himmelen bor kanske vill ha det så. Gudfader som i himmelen bor blundar och sover sött. Vänder sig om ett par trasiga skor när man är gammal och trött. Vänder sig om hur dagarna går. De vandrar som de vill. Medborgare om 100 år finns du ej längre till. Tagit din stol, det vet du.